Årets hemmabacke. Vångabacken. Att driva en skidanläggning kräver hårt arbete. Att driva en skidanläggning där vintrarna är korta och milda kräver ännu mera jobb. Att driva en skidanläggning i Skåne med enbart ideella krafter under en pandemi borde vara omöjligt. Men Vångabacken är skidanläggningarnas humla. De bryr sig inte om att det inte borde gå. Tack vare goda förberedelser och hårt arbete kunde föreningen ta vara på kylan när den kom och hålla Skånes närmsta alp öppet i nästan 2 månader. Det är skidkärlek. Och den sprider sig över Skåne och Sydsverige. Ekholmsnäs. Ekholmsnäs är hemmabacken i Stockholm som är först med att lägga snö och sist med att avsluta säsongen. Här finns skidglädje så det räcker till alla. Skid- och snowboardåkare, puckel- och friåkare, unga och gamla. De senaste åren har backarna breddats, liftarna renoverats och systemet för snöanläggning uppgraderats. Dialogen är tät mellan anläggningen, kommunen, den alpina klubben och friluftsfrämjandets freeskiers. Ett samarbete till nytta för alla. Härligt att vår huvudstad kan erbjuda riktig hemmaskidåkning. Dumlebacken. I Deje utanför Forshaga i Värmlands län ligger Dumlebacken. En liten hemmabacke med stort hjärta. Här är det lätt att känna sig välkommen. Skidskola, skiduthyrning och vallningskurser med engagerade ledare sprider pepp, kunskap och gör skidåkningen tillgänglig för fler. Backen drivs ideellt av ett gäng eldsjälar som gör sitt yttersta. Oavsett om det gäller att sova över under snösprutningen, hoppa in i kiosken vid behov eller hugga ved till grillen. I Dumlebackens kravlösa atmosfär har många hittat kärleken till skidåkningen.